Vi har nu med oss, som ni ser, Camilla med AIK-tränaren Rickard Norling. Varsågod. Ja, men det stämmer bra. Du, Rickard, jag måste börja med att fråga. Ni hade chans att knappa in på Malmö där och tog ni inte. Hur stor är besvikelsen nu? Stor. Så är det. Ja, som du säger, vi hade chansen och vi tar den inte. Vi får väl inte till det 100%. Vi har en första halvleks första del, och då är jag snäll mot mig själv, som är förhållandevis bra. Sen gör de mål och så börjar vi tappa lite tålamod, tycker jag. Att vi, även om vi börjar fokusera på att nu måste vi ju snabbt få till en kvittering här, för vi ska ju göra resultat i den här matchen. Och då, det är sällan bra när man börjar forcera. Och så andra hälften av första halvlek är inte alls bra. Vi sätter in bollar i ett bra försvarande lags idé på något sätt. Sen i andra så blir det ju med våra förändringar vi gör en helt annan matchbild, och vi går för det och skapar väl egentligen inte så många chanser som vi skulle vilja göra. En sån försering, det är väl egentligen inte många chanser överhuvudtaget i matchen. På slutet kanske, när det öppnar sig för Yasin har väl en och Göteborg har väl två där på slutet, men det är som sagt när vi öppnar upp hela plan. Vad tror du liksom, jag menar, ni har varit så otroligt formstarka fram till den här matchen. Vi vet att IFK ändå är svåra här. Men hur mycket spelar in då, kanske som du säger, att det blir lite forcerat just med tanke på att nu fick vi en till chans att kanske kunna jaga guldet lite grann? Ja, det var kanske det jag försökte beskriva där i samband med att vi tappar greppet i första halvlek. Sen ska man inte glömma bort att Göteborg, som du säger, är generellt ett bra lag och de träffar nog ganska bra i någon form av defensiv matchplan mot oss. Och det får man också räkna in tyvärr för oss idag. Nu tänker ni med framtiden av de matcher som ändå återstår här. Vad vill du ut av dem? Ja, det är ju jätteviktiga matcher och en stor utmaning nu att ta oss an Häcken med allt vad det innebär redan på torsdag. Och för oss är avslutningen här med placeringar oerhört viktig. Tack för idag, hörru. Tack.